Det har kommit in en förgrening som jag fick av en väldigt snäll tittare. Han har två stycken CJ-kontakter. Här ansluter man den. Och så är det en halv meter. Så det är två CJ. Det är perfekt. Ni är välkomna att skicka, men skriv då först. Så jag vet vad det är jag får. Okej. Tack för mig.